the clouds are far. Får en ny förutsättning. Ja. Du får sätta den ner. Okay. Så börjar det så här lite långsamt, lite trevande. Ja. Och så här lite romantiskt. Ja. Efter ett tag så ska du tillsammans med Micke höja tempot. Ja, just det. Och så ska ni jassa upp den här. Åh, jäklar. Och sen när du ställer upp där från den där du sitter nu. Oj, ja. Det betrega jag här, det blir svårt. Ja. När du står upp. Ja. Då blir du den enorma divan. Som Birgit Nilsson. Oj, alltihopa, jävlar. Hela paketet vill du ha. Okej. Okay. Ännu flickigare. Way up high. Jag kommer tigen. Dra igång. Jassa. Mera. Dreams that you dare to dream. Kom igen. Really do come true. Mera, visa. Where troubles melt like lemon drops. Way above the Birgit Nilsson. That's where. En liten koloratur, en liten koloratur nu. Dolly. Och ner. Fly. Det var spännande. Men roligt, det var roligt. Idag var det riktigt roligt.